Hej på er allihopa och välkomna till Challenge Champions. Jag heter Hampus Hedström och jag kommer vara host, programledare, lekledare för hela det här spektaklet. Jag trodde du sa olla mig. Kör på. Alltså ni som tittar på det här, hade ni kunnat lista ut det? För det hade fan inte jag. I vårt första avsnitt så ska vi då träffa Felicia Bergström och Jakob, det var min dag. Och de ska då tävla i YouTubers första tweets. Reglerna kommer sen och ni vill inte se mer av mig, så nu går vi och hämtar dem. Jakob, Felicia! Yes. Känns det bra? Nej, ja, ja. Jag är nervös. Jag är för mycket tävlingsmänniska för det här egentligen. Så att, och Felicia och jag, vi drar ju inte riktigt igen på den. Ja, men väl. Jag är jättetaggad. Men du vill ju vinna också. Lika ja, men klart jag vill vinna. Exakt. Jag tror att jag kommer vinna idag för att jag är bara så jäkla vass på det här när det kommer till YouTubers. Hoppas jag i alla fall. Tror du att det är din dag? Det var min dag, ja klart. Ooh, då är det din dag då. Min känsla är att jag är så sjukt nervös nu. Felicia är så mycket tävlingsmänniska och jag är också så mycket tävlingsmänniska. Så det här kan bli en fight. Kom igen, nu kör vi, kom! Oh my god, vad fancy! Så här collab har vi aldrig fansat loss i innan. Nej, verkligen inte. Okej, kan ni reglerna? Ja. Vad bra, då lämnar jag er så får ni dra reglerna för dem och så kör vi. Det kommer vara så att vi kommer få tweets upplästa för oss som kommer vara, som jag förstått, både internationella och svenska. Och vi ska gissa vem är det som har skrivit de här tweetsen. Och den som gissar flest helt enkelt vinner. Nu kör vi! Yeah, jag twittrar. Gud vad bra jag är. Vad händer nu? Manfred Allansson. Klara Henry. Klara Henry! Varsågod, första poänget. Otakt då. Otakt. Ja, men du får väl klappa i takt då. Men vi ska ju slå i otakt, vad är det jag menar? Vi fattar inte. Nej, det blir inte. Nästa tweet. Hi Twitters, thank you for a warm welcome, feeling really 21st century. PewDiePie. Rätt. Ja, nu fick han sin PewDiePie till slut. Is using Twitter. Troye Sivan. Zoella. Är svensk eller internationell? Internationell. Åh, herregud, då har vi ett problem. Varför är det? För att jag följer inga internationella kanaler. Men då får du väl börja göra det då? Komiker. Ja, just det! Nej. Jag kan ju inte då. You're close. Grace Helbig! Korrekt! Felicia! Alltså, hur vet man det här? Men man vet det. Is playing FIFA. Casplay! Nej. PewDiePie! Nej. Josag! Nej. Tänk tweeten fast mer British. Is playing FIFA! Nej! Ja, vad fan heter han? Is playing... Jag Mark Butler! Ja! Ja! Felicia! I took it! Det var ett bra tips, eller hur? Rubbing my clitter on Twitter. Rubbing my Twitter on my Twitter. Nej, men gud, jag får nej, så jag kan ju inga. Tyler Oakley. Ja, yeah, poäng till Felicia. Yes! Hur känns det? I'm officially done. Hur känns det? I'm happy. My camera is broken, sad smiley. PewDiePie. Nej. Casper Lee. Nej. Josag. Nej. Tyler Oakley. Nej, alltså jag har ingen aning. Alfie. Poäng till Felicia. Ja! Min röster orkar inte mer. Alltså min hand. Alltså jag är den sämsta ever. Alltså jag förstör mina stämband. The cry me a river and then swim across it slowly så här. Alltså kolla, den här människan, han är så bitter på livet just nu. För att det går så ett helvete för dig. Eller hur? Nästa tweet. Fine then, I'll Twitter. Jeffrey Star, Jacqueline Hill. Josag! Nej. Casper Lee. Casper Lee. John Green är svaret. Ja, det var ju det jag letade efter. Hur fan kunde jag inte veta John Green? Alla vet vem John Green är. Tydligen inte Felicia. Eller Jakob. Felicia! Ah, jag var. Det tar emot att säga det här. Det tar emot att säga det här. Det skulle varit bättre med Jakob vid min sida längre fram. Men vinnaren är Felicia! I love him. Jag är så kränkt. Nej, men kom igen. Du vann nu, okej. Okay. Varför förlorar du? För att jag har ett liv. Tack så mycket till Jakob, tack så mycket till Felicia. Och så syns vi i nästa avsnitt. Ha det bra, bye! Aj, aj, min hals, hej då. Jävlar, vad stor den är! No! Och vinnaren är, trumvirvel, tack.